Idag tänkte jag att vi skulle bygga ihop ett litet hemmagjort CO2-system. Det är ju kanon att ha ifall man vill testa på CO2 eller man kanske rent av har många akvarium och man vill köra CO2 i lite flera och spara lite pengar då. För det här är ju ett väldigt billigt alternativ. Det är ganska dyrt att gå och köpa ett nytt CO2-system. Så det här kan vara ett bra alternativ. Jag använder det själv i 2 stycken av mina kar och jag har använt det i flera år och jag tycker faktiskt det funkar riktigt bra. Och för att bygga ihop det här nu då så behöver vi lite grejer här och 2 drickaflaskor först och främst. Sen tänkte jag skulle berätta lite här att jag använder mig av såna här korkar som jag har köpt. De här har jag köpt från Amazon. De finns säkert att köpa på fler ställen. Men det är liksom en kork och sen är det 2 stycken då munstycken på den helt enkelt som man kan trä på slangen och så blir det tätt och bra då. Förutom korkarna så behöver vi lite fler grejer. Vi behöver lite luftslang. Och jag brukar använda mig av vanlig egentligen luftslang. Och jag använder den modellen som är gjord av mjuk silikon. Den blir aldrig dålig. Den klarar av CO2 bra och är ett väldigt bra billigt alternativ. Förutom det så kommer vi behöva en CO2-diffusor. Och värt att tänka på när man ska skaffa sig en CO2-diffusor är att det ska helst vara en då som kan arbeta vid lite lägre tryck. Just den här, det är den minsta Twinstar-diffusorn. Den börjar arbeta redan vid 0,3 bar. Så den är helt perfekt för det här systemet. Hela systemet är ju byggt på jäsning egentligen i det här fallet. Så jag kommer använda mig av socker och jäst helt enkelt. Men jag tänker att jag ska börja montera ihop det här och visa precis hur det ska monteras. För det är väldigt specifikt hur det här ska vara. Så tar vi det därifrån helt enkelt. Så där, nu ska vi bygga ihop vårt lilla system här och vi börjar med att titta på korkarna. Det finns ju 2 stycken utlopp på de här. Jag köpte ett kit så på ena min kork här så sitter det redan en tryckmätare på ena utloppet här så jag har egentligen bara ett utlopp. Har man inte det så kan man använda sig av ett sånt här litet T. Så kopplar man helt enkelt ihop det så man får ett utlopp här. Och den här, den ska ju på våran så kallade reaktorflaska här då. Och det är den här flaskan som vi kommer ha våran sockerlag och jästen helt enkelt. Så den ska på här så. Och sen tar vi helt enkelt lite luftslang här. Så sätter vi fast den helt enkelt på korken här. Och så dit med låsningen. Så är första flaskan egentligen klar här. Så där. Det vi ska göra nu det är att mäta upp en liten bit slang här. Och man behöver inte så långt mellan flaskorna. Det kan man välja lite själv hur långt emellan dem man egentligen vill ha dem. Men jag tar en liten bit. Klipper helt enkelt av här. Ställer vi den flaskan åt sidan så länge. Sen tar vi flaska nummer 2. Och här kommer vi behöva en liten slangbit nu då. Och meningen är att vi ska stoppa ner den i den här flaskan så att den är någonstans ganska nära botten här då. Och då sätter vi fast den på ena inloppet här. Vi trycker helt enkelt bara på den inuti så här. Sen fick jag med i mitt kit en liten tyngd man kan sätta på här då. Så att den ska hålla sig i botten. Det är ingenting som egentligen är nödvändigt men i och med att jag har den så använder jag den. Sen så kör vi helt enkelt ner den i flaskan så här. Och det där skulle jag väl säga blev riktigt bra. Den är nere vid botten. Och på det inloppet här nu då som jag satte den här slangen på. Det är väldigt viktigt att det blir rätt här. Där ska vi ta själva slangen som kommer ifrån våran reaktorflaska. För då kommer nämligen CO2-gasen komma genom den här slangen. Gå ner och idag ända ner till botten på våran, det här blir en filterflaska egentligen för den ska fyllas med vatten. Så då kommer den här gasen bubbla upp i botten på den och skulle det mot förmodan komma med något skräp så kommer vattnet helt enkelt filtrera bort det här. Och det kommer ju även fungera som en liten bubbelräknare vilket är ganska trevligt. Så vi tar helt enkelt den här slangen och så trär vi på den. På det inloppet där vi har tagit och satt en slang på insidan här. Så där.
Nu är det egentligen bara att sätta dit en bit slang här vid. Vi kan väl lika gärna göra det direkt här. Det här blir ju själva utloppet från hela vårt CO2-system. Och sen kan vi helt enkelt här koppla på vår lilla CO2-diffuser. Sådär, svårare än så här är det egentligen inte. Här har vi ett komplett CO2-system nu och jag tänker att jag ska visa hur jag blandar till det här som jag använder för att få fram CO2 helt enkelt. Så vi tar oss ner i köket och så kikar vi där. Och här kommer vi behöva lite bikarbonat, lite vinjäst, socker och även lite gelatinblad. Och gelatinet kommer göra det lite svårare för jästen att komma åt sockret. Och på det här sättet så saktar man ner processen så får man en långsam och jämn ström av bubblor. Och till ett 30 liters nanoakvarium använder jag ungefär 2,5 gelatinblad. Och till ungefär 50-60 liters akvarium så använder jag 2 gelatinblad. Jag kokar upp lite vatten här och så ska vi ta och göra i ordning själva sockerlagen här då. Och vi börjar med att hälla i 2 deciliter med strösocker. Sen häller jag även i 2 deciliter vatten här. Och sen är det egentligen bara att blanda runt det här ordentligt tills själva sockret har löst upp sig här. Och sist här så lägger vi själva gelatinet och löser upp det här också. Sen häller vi det i våran reaktorflaska. Och sen ställer vi in flaskan i kylen så att gelatinet kan stelna. Och det brukar ta ungefär ett dygn. När gelatinet har stelnat så lägger jag lite bikarbonat i vattnet som ska ligga uppe på själva sockerlösningen här. Och detta för att buffra upp det lite grann för det kommer bli surt med tiden. Och jag vill ju att gästen ska äta upp allt socker innan vi behöver byta flaska. Och jag använder någonstans mellan en tredjedel till en halv tesked bikarbonat. Jag lägger även i lite socker här så gästen har någonting att starta med. Sist men inte minst här så lägger jag i ungefär en tredjedel till en halv tesked vinjäst. Det går bra med annan jäst också, men den här har funkat väldigt bra för mig, så jag håller mig helt enkelt till den. Nu är det bara att hälla i lösningen försiktigt i flaskan här, och tanken är ju att själva jästen ska ligga uppe på själva gelatin- och sockerblandningen här. På det här viset så kommer det äta sig neråt sakta, och vi kommer få en lugn och fin ström av CO2 i akvariumet. Jag häller i allting, och sen brukar jag fylla på med vanligt vatten, ungefär upp till där flaskan börjar smalna av. Sådär, jag låter flaskan stå här ungefär ett dygn innan jag kopplar in den. För det brukar ta någonstans runt ett dygn innan den börjar producera tillräckligt med gas i alla fall. Så det kan ju vara bra att tänka på även då när man ska byta sin flaska sen. Att man kanske bör göra i ordning den ungefär ett dygn innan. Sådär, då är allting egentligen färdigt. Och det är bara att koppla ihop allting och helt enkelt installera det i akvariumet. Och jag har fyllt ena flaskan med vatten här. Och båda flaskorna är fyllda upp till ungefär där de börjar smalna av här. Så jag tänker att vi börjar med själva reaktorflaskan. Och här ska ju den på som bara har ett utlopp så att säga då. Här sitter det även en tryckmätare på min. Så vi kopplar helt enkelt på den här flaskan. Drar åt lite granna där. Så där. Sen tar vi nästa flaska här. Och det är den som jag bara har fyllt med vatten här då. Och då kör vi ner vår lilla slang här. Så den hamnar i botten. Så. Och här kommer det ju börja bubbla sen så man kan se bubblorna och då vet man ju att det fungerar. Och man kan också räkna hur många bubblor det kommer ut där egentligen. Vi installerar väl det på själva akvariumet. Nu kommer det ju ta ungefär ett dygn innan det börjar komma bubblor ur den här. Men vi installerar den. Sådär, nu är det ett dygn senare och det bubblar ju faktiskt på riktigt bra här. Och jag tycker det här systemet är lagom till kar ungefär upp till 50-60 liter. Och givetvis då när det kommer till krävande växter. Det går ju givetvis att använda det här till större akvarium också. Och har man inte så krävande växter så kommer det ju fungera alldeles utmärkt.
En sån här flaska räcker för mig ungefär mellan 1 och 2 månader, så man behöver faktiskt inte byta ut den så ofta. Nu finns det givetvis både för- och nackdelar med det här systemet. Fördelen är ju att det är väldigt billigt och det fungerar väldigt bra faktiskt. Den största nackdelen skulle jag säga är ju att systemet är på dygnet runt. Så det kommer ju även bubbla på natten när inte växterna gör åt så mycket koldioxid. Och då är det viktigt att man ser till att ha bra ytrörelse i sitt akvarium. Så tänk på att ha utblåset eller liknande riktat mot vattenytan, så är det absolut ingen fara alls. Det var väl egentligen allt jag hade för den här videon. Jag hoppas det här kan vara till hjälp. Så ses vi i nästa video.